och välkommen till Freerides lavinskola. Idag ska vi prata om grupppsykologi och grupptryck på berget tillsammans med Stefan Mårtensson som har forskat i detta. Ja, Stefan Mårtensson, lavinforskare vid Luleå tekniska universitet. Jag forskar kring människor i den här miljön, i off-pist-miljö. Och speciellt förhållandet laviner och människor. Om man ser på lavinolyckor och tittar på statistiken och när man har försökt utreda varför en lavinolycka inträffar så slutar det nästan alltid med att det är vi människor som är orsaken till olyckan. Ungefär 90-95% av alla lavinolyckor så utlöser skidåkaren själv lavinen. Och tar man och tittar på orsakerna så handlar det om att vi har tagit den här saken ut i en främmande miljö. Och den mänskliga hjärnan är ju inte anpassad för off-pist-åkning och laviner egentligen. Och tittar man på en hjärna så består den av ett limbiskt system som man kallar. Och det är väldigt mycket intuition, känsla, aggressioner och sådana saker. Och sen har man det som vi normalt kallar för hjärnar och den här hjärnbarken där den tänkande hjärnan finns. Ser man på orsakerna så kan man dela in dem i 6 olika grupper. Och den första gruppen det är att vi känner oss hemma i miljön. Vi har varit här förut, vi har åkt det här åket förut och då gick det bra. Och i och med det så tror vi att det kommer gå bra även idag. Det andra är faktorn, det kallas för grupptryck. Det är att vi är ju som människor väldigt sociala varelser. Och det gör att så fort vi är i en grupp så börjar vi tänka på hur vi uppfattas av andra. Vi kanske har en viss position i gruppen, man ska visa sig mer eller mindre modig. Tittar man på statistik så har vi sett att grupper med både män och kvinnor i, de är mer olycksbenägna än enkönade grupper, vilket är en sån här faktor som är kopplad till det här med grupp och grupptillhörighet. Målfokus är den tredje faktorn som orsakar lavinolyckor. Vi har bestämt oss för att gå upp på en topp. Vi ska hajka upp här på Åreskutan och sen ska vi åka ett visst åk. Och det bestämde vi oss redan för i morse. Då har vi väldigt svårt att släppa det. Det här är ju någonting som är positivt annars, att vi är fokuserade och att vi jobbar på tills vi har utfört vår uppgift, kanske på jobbet eller i skolan. Men i off-pist-terräng, då ska vi vara lättjefulla om vi ska överleva. Målfokus är en stark bidragande till lavinolyckor. En annan stor faktor kallas för auktoritetstro. Och det betyder att i en grupp så kanske man tror att den här killen eller tjejen, ja, de har ju, hon eller han har säsongat flera säsonger här i år. Hon måste ju veta att snön är stabil. Hon måste veta vart vi ska åka. Det är också kopplat till oss som gruppvarelser eller sociala varelser. Vi har väldigt lätt att tro på auktoriteter. En annan faktor till lavinolyckor, det är att man har sett att någon har åkt där förut. Man ser spår förut. Och då tolkar vi som människor det här som att om någon annan har åkt här, då är det säkert. Men med laviner så kan det faktiskt vara så att kanske den tionde åkaren som kommer utlösa laviner på just den sluttningen. De första 9 åker på sådana ställen och på sådant sätt att de inte påfrestas snötäcket. Den sista faktorn är konkurrens och det yttrar sig så att om vi som människor upplever att det är brist på någonting, då blir vi väldigt konkurrativa av naturen. Vi börjar bråka om den här resursen. Och det är en bra exempel är ju oåkt snö. Är det en sluttning som är oåkt, då börjar vi direkt konkurrera om vem som är först att åka den.